Hallå, väldigt varmt välkommen till denna videon. Mitt namn är Joakim. Jag skriver böcker och min favoritbok är Da Vinci-koden, som även kom ut på film faktiskt. Det var en väldigt bra film faktiskt, var det. Så att jag tänkte jag ska läsa ett stycke från en bok som jag håller på att skriva. Där handlar om fåret som försvann. Hej på dig, du lille får. Du heter Joakim, han heter som mig. Det är jag som skriver boken, den handlar skulle kunna vara jag, va? Men det är inte jag, utan det är det fåret som... Hej du lille fåret Joakim. Jag vet att du har det väldigt gött när du går omkring där du har dött. Och det är egentligen en dikt som jag skrev till min mor. Men... hon gillade den. Vi skulle kunna ta... Här är det väldigt spännande. Jag har skrivit en spännande historia då. Detta är då den riktiga boken. Det första som jag skrev, det var bara förord. Eller en dikt då. Det var en gång ett får som bodde på Ramsvik. Om ni inte vet det, så Ramsvik, det ligger utanför Mosterane. Och graven och alla i Sotenäs kommun då. Han hade också en bror som hette Sven. Och han hette Joakim, detta fåret också. Så Joakim och Sven, de gillade att gå på land. Och även fiska ibland. En gång skulle de åka ut i Skägga och så skulle de fiska upp en stor vit val. Som hette också Joakim. Och sen är det en väldigt spännande historia faktiskt om hur de då lyckas faktiskt få ihjäl den här valen. Och det är ingen som har skrivit en sån bok förut, tror jag i alla fall. Så att, det ska bli väldigt spännande att faktiskt publicera den här boken. Så ni får inte skriva detta till någon nu, att jag håller på att skriva den här boken om Joakim valen förut. Okej, det var allting från mig denna gången. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Om ni gillade karaktären får ni jättegärna trycka tumme upp och skriva en kommentar nedanför så att jag vet ifall jag ska komma tillbaka eller inte. Annars kör jag en Dead Forever och så gör vi om och så gör vi en ny karaktär igen. Men, det kommer en ny video på måndag igen och på torsdag som vanligt. Vi ses då! Hej då! Och glöm inte att bli prenumerant, för då blir bästa för en riktigt jävla glad alltså. Vill du ha mer P i vardagen? Lägg till P Staffan på sociala medier.